Det var ett jättebra faktiskt. Så om man tycker, om man jämför mellan skolan och arbetsplats, man får mycket mer i arbetsplatsen. Ja. Jag har studerat bara 4 månader i skolan, ja, efter det jag flyttat till arbetsplats. Jag har lärt sig här språket med yrk. Jag fick ju också. Jag heter Ahmed, jag kommer från Syrien. Jag kommer på 2016. Jag sökte till lärandebygg på 2017, oktober, 12 oktober. Det är första dag jag jobbar som fullbetald. Det känns fantastiskt. Ja, absolut. Jag vill stora tack för Brixley. Att de gav mig en fantastisk chans att jag kommer bevisa mig själv i Sverige. Att det är en fantastisk idé. Jag hoppas att det kommer mer företag nu och gör som Brixley gör, eller Brixley ID spridas mellan blanda företag. Att för att vi har många utlänningar som bor i Sverige, att de behöver en sådan möjlighet för att de kommer utveckla sig och börja delta i Sveriges utveckling. För att tillsammans vi ställer vi Sverige i bästa plats i hela världen.